Jag heter Eva-Marie Mendel och jag är ledamot i föreningen Kollektivhus nu. Jag ska presentera värdegrund eller kultur och som visar hur en värdegrund kan fungera och hur den kan tas fram. Man brukar skilja på vision och värdegrund. Visionen, den visar huvudsyftet med en förening. Medan värdegrunden visar vilken kultur vi vill ha i vårt hus eller förening. Vi skiljer mellan regelstyrning och värderingsstyrning. Regelstyrning innebär ju då att man styr genom regler och de ska vara nedskrivna och alla ska godta reglerna. Det finns ju en risk att det blir ganska mycket regler. Och att de kan behöva följas upp. När man styr genom värderingar, de är också nedskrivna. Och de behöver vara förankrade. Men de är också mycket mer övergripande. Och som ett exempel, det är att när man styr genom regler så kan man säga att vi ska städa en gång varje vecka. Men när man styr genom värderingar så är det mer att vi ska städa när det är smutsigt. Och en blandning mellan regel- och värderingsstyrning behövs. I föreningen har man ju stadgar och hur huset inklusive gemensamma saker ska förvaltas. Det behöver vara tydligt och nedskrivet. Jag har tagit med ett exempel från det huset som jag bor i. Vi är ungefär 80 vuxna plus en del barn i vårt hus. Och vi har en vision och den är vårt hus, min lägenhet. Vår värdegrund eller kultur som vi vill ska genomsyra vårt boende. Det går ut på att boendet är öppet för kvinnor och män med olika bakgrunder, erfarenheter, åldrar. Och oavsett om man lever som singel eller i par. Och med eller utan barn. Det avgörande är att ha ett gemensamt engagemang i boendet och dela grundvärderingar som bland annat innefattar att ha få regler och en generös inställning som baseras på att alla kan och får bidra utifrån lust, kompetens och förmåga. Uppfattningen att det mesta går att lösa med samarbete och dialog ska vara rådande. Allas behov av integritet och avskildhet måste respekteras. Och vårt boende ska präglas av en öppenhet även mot grannskapet. Värdegrunden och metoderna för att förverkliga det här ska fortlöpande utvecklas i vårt hus. Och hur används då värdegrunden? Jo, det är en organisationsmodell och den hjälper till när man ska rekrytera medlemmar till sin förening eller hus. Den bygger kulturen i föreningen huset och det är ett styrmedel vid diskussioner. Och det kan vara på medlemsmöten och det kan vara gentemot styrelsen eller inom styrelsen också. Hur tar man då fram en värdegrund? Jo, jag tycker att man ska börja med att fundera på varför vill man bo gemensamt? Och vem ska få bo i vårt hus? Och vilka saker vill vi dela? Hur skulle du bete dig i olika situationer? Och ska alla göra lika mycket? Och också hur man hanterar konflikter. Och slutligen så har jag några tips. Och det är att man tar fram värdegrunden tidigt i föreningen. Och det krävs mycket diskussion när man tar fram den. Den ska vara långsiktig. Och sen när man har sin värdegrund, då gäller det att hålla fast vid den. Speciellt när man rekryterar nya medlemmar. Och ska den vara förankrad med alla medlemmar när man flyttar in i sitt hus. Tack för att du har lyssnat.